Och Rickard har gjort slut med Louise. Jag tycker att min musik så passar ju ganska bra med lite mindre sammanhang. Så att man får en liten sån här intim känsla. Jag kommer upp på scenen, tar av mig skorna och så är det som att jag kommer hem och det är publiken där i familjen och så då har vi det lite gött. Sen går vi och lägger oss. Projektet vi håller på med her, det er å rive Smestad brannstasjon. Når alle maskinerne er i full sving og vi holder på med litt pigging og knusing, så er vi godt over 100 decibel på det verste. Det kommer bli en lite annorlunda konsert, eller hur? Det är inte något man gör i vanliga fall. Så det blir en utmaning. De påstår då att fast jag står på den här rivningsplatsen och sjunger så ska texten höras. Jag har svårt att föreställa mig att det ska funka. Ja, jag är klar. Hejsan. Hej. Då kör vi. Då tejpar jag. Tjena kompis, hur är läget? Nu får jag ta och ge mig. Jag babblar på som en tjej, men jag har ju varit kär. Jag gick i första klass. Och även om hon aldrig såg mig. Som eneste mobiloperatör i Norge har Telenor lanserat HD Voice. En ny teknologi som ger kristallklar ljud och reducerar bakgrundsstöj. Forskjellen ligger i nettet.